När den här videon spelas in, då är det faktiskt alldeles strax Halloween. Vad passar då bättre för Halloween än att lära sig hur man gör för att designa och rita sitt eget monster? Och det här är faktiskt mycket lättare än vad man kan tro, därför att vår hjärna, den gillar inte monster kanske, men den gillar mönster. Och det ska vi utnyttja i den här lilla tekniken. Vi ska lära oss att hitta mönster och sen utifrån de här mönstren skapa monster. Oj vad det rimmar bra här nu idag. Okej, vi rullar vidare. Vad innebär det här att vi ser mönster? De här enkla formerna som vi ser här, de här prickarna och det här böjda strecket, det tolkar vi som ett ansikte. Det är egentligen inget ansikte, men våran mönstersökande hjärna skapar ett mönster. Och det här ska vi använda oss av i den här tekniken. Andra exempel på det här är när man designar en bil, så säger man till och med att en bil har ett ansikte. Och vi kan se här att med lite fantasi så har den här bilen ett ansikte. Och det här beror på att våran hjärna söker efter mönster. Och det är samma sak om du någon gång har legat och stirrat upp i molnen. Så med lite fantasi så kan man se någonting i molnen också. Och det här ska vi nu använda oss av när vi nu ska designa våra egna monster. Så börja med att plocka fram ett tomt papper eller din iPad som jag gjorde. Och sen så bara ritar du massa random streck hit och dit. Det ska inte finnas någon plan, ingen struktur eller sådär. Och gör gärna flera stycken som jag har gjort här, så att du liksom har några stycken att jobba med samtidigt. Och det fanns ingen plan i alla ut de här, utan jag bara, jag lät handen jobba för att sen bygga monster av det här. Och det gjorde jag genom att jag tittade på de här till länge för att hitta någonting, och sen så började jag fylla i med min tuschpenna, och då blev det till slut så här när jag var färdig. Och nu ska vi kolla på ett exempel på hela den här processen då. Och då ser ni här nu då att jag kluddrar ut mina streck, och så börjar jag titta och fylla lite grann. Ja, där blir det ett spöke och en hand, och där börjar det bli lite av en vampyr och grejer, och här blir det något konstigt monster. Och ni ser att jag liksom låser mig inte vid en av designerna, utan jag hoppar runt, och så fort jag blir lite uttråkad eller inte ser något för tillfället i någon av mönstren, så hoppar jag vidare till något annat och fyller i. Och sakta men säkert så dyker det upp saker. Det dyker upp de här monstren som vi ser framför oss. Och självklart så är det okej att lägga till saker. Jag har inte bara fyllt i de här liksom kluddsträckorna jag gjorde, utan jag har även liksom lagt till andra saker när jag väl har upptäckt någonting. Ja, jag lade till lite horn där, och där kanske det behöver vara en handliknande form och sådär. Men grunden är i alla fall då att det bara var en massa kluddsträck som jag sen stirrade på tills jag tyckte att jag hittade någonting i dem, och sen så fyllde jag i dem tills det blev monster. Och det här är någonting som alla kan göra. En jättebra övning även för dig som typ känner att du inte kan rita. Sen så är det ju klart bra att öva på att rita medvetet. Att rita typ horn och klor och tänder och ögon och sådär, om man vill att det ska bli snygga monster. Men när du ska designa, det vill säga hitta på hur ett monster ska se ut, då funkar den här metoden perfekt. Ja, men så vad väntar du på? Nu firar vi Halloween, va? Genom att designa och rita våra egna monster. Ha det superbra. Så ses vi snart i en annan video. Ha det bra! Hej då! I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.